Jag försöker mig på att tona rutorna bak i alla fall. Dörrsidan är ju borta där, så jag ska testa i alla fall hur det kan bli. Nu ställde jag då en arbetslampa inuti bilen, ser ni där, så att jag ser skarven bättre på rutan då. Nu ser ni, det ligger toningsfilmen över här. Jag ser skarven väldigt tydligt. Sen ska jag rengöra insidan av rutan då, där den här ska sitta. Så nu mäter jag bara ut rutan då, utifrån, för att det är lite lättare. Så det här kommer få duga. Jag har gjort ett antal tester och de ligger där. Om jag nu vill ha det på ett speciellt sätt, så ska jag nog lämna in det. Eller få en färdigskuren film i alla fall. Och läsa på lite mer hur man ska göra kanske. Men nu kommer jag sätta klart den här rutan i alla fall. Vi ser vad det går. Så där. Nu har jag fått den tonad. Ska vi se här. Nu är det här som är svårt att få till första gången man tonar. Lite i kanterna så där. Men spelar roll. Och här utifrån då. En mörk ruta. Ser man skillnaden? Det är nice. Telefonen gav sig, men nu har jag äntligen tonat den andra sidan också. Jag ska ta och släcka lampan här så ser man lite mer. Bakrutan kommer jag köpa en formad, eller en som redan är färdigskuren då. Den rullen jag har nu kommer dels inte räcka till, och sen så räcker den inte över hela rutan, den är för kort. Nu kommer jag ta ut de sista bubblorna med värmepistolen. Jag försöker massera ut dem så bra som möjligt. Och det tror jag att jag nöjer mig. Jag har fått tonat båda sidorutorna bak i alla fall. Sen på träffar och sånt då kommer jag såklart dra ner rutorna. Som man ser gardinerna bland annat. På att åka iväg härifrån när det inte gick de första gångerna. Men jag försökte någon gång till och så gick det bra. Och då fortsatte jag. Sen bra på båda sidor det. Om man kollar långt ifrån då. Om man kollar jättenoga så är det inte supersnyggt, men det duger i alla fall. Nu när torningen är på plats också, så har jag tänkt
sätta på lite dekaler på de här rutorna. Och nu kommer vi då se en skarv på toningen här. Inte proffsskärt, men det ser helt okej ut ändå. Och den lilla rutbiten där då ska få en dekal på sig. Men jag har inte valt riktigt hur den ska sitta. Tejpa fast och testa om den ska sitta här då, någonstans. Eller om den ska följa rutlinjen så, typ. Hade kanske varit bäst. Här någonstans. Det hade varit skönt att ha tejp. Då kommer den hamna här uppe någonstans. Ja. Har ni sett vad som var i det gömda brevet som jag hade? Sen fick jag ett till paket häromdagen. Eller igår. En sån här LED-belysning som jag ska ha under fötterna. Så att det lyser upp det i föraren och passageraren då. Nu den här styrd med sån. Och den vill jag inte ha öppen, så vi ser om vi kan lösa det. Vi kan kapa kabeln där och koppla på den på någonting som ger konstant ström. Det kommer nog bli styck. Jag kan välja vilken färg jag vill. Stort sett. Här kan vi testa den lite också. Och kan väl bestämma styrkan också. Stökigt som vanligt för den här bänken. Måste försöka få till någon slags bänk, extra bänk där, men vi får se när det blir. Jag har inte riktigt tid, eller varken tid eller pengar till det just nu. Inte prioriterat som sagt. Mycket julklappar och sånt som ska handlas in och andra grejer till bilen istället som är lite viktigare. Dörrsidorna på bilen tänkte jag försöka montera tillbaks på nytt senare. Om jag nu byter högtalare i dörrarna också. Jag har inte bestämt mig, men det kommer säkert bli så i framtiden. Kanske inte just nu dock. Det viktigaste just nu egentligen är att få tag på ett par fälgar och sen fixa ljusen av det som är kvar. Och förbereda för ljud i bagagen då. Där vill jag ju först och främst ha en baslåda så att jag får lite trevligt ljud i alla fall. Originalljudet är väl, ja det duger, men vill ju komplettera med en baslåda då. Så det är planen. Därför monterar jag inte tillbaks dörrsidorna än. Men syns det halvt, alltså det syns ju rätt väl toningen. Jämför framrutan och bakre rutan där så ser man en jäkla skillnad. Det syns det ganska rejält. Sen när man får en tonad bakruta så kommer det göra susen. Då ser man inte den sen. Den kommer i och för sig täckas över med det skyddet som satt där original. Men det kommer bli mycket mysigare i bilen också. Nu tänkte jag får beställa färdigskuren film då till bakrutan. Alternativt om jag lämnar in den. Hade nog varit bäst för den är så pass välvd. Så det är lite svårt för en nybörjare att göra det. Då får man jobba med värmepistol och allt möjligt. Jättelänge. Och sen är väl planen att tona de brutna också efter besiktning. Men det får vi se när det blir. Det blir nog efter vintern någon gång som jag besiktar den. Nu ska jag städa här och så dra hemåt och beställer film till den. Så kan jag testa själv i alla fall. För det är roligast att försöka göra allting själv. Inte alltid går, men det mesta går. Så nu ska jag ta och städa upp, så drar jag hem, så ses vi en annan dag. Hej då!
Mm.